Helge Danielsson kämpar tillbaka bollen till AIK. Tete Bangura. Oj, vad fint nummer. Klack till Daniel Gustafsson som spelar vidare till Pontus Engblom som passar till Tete Bangura. Och då är det offside. Avvinkat. Annars hade det varit ett otroligt snyggt anfall för AIK. Återigen farlig möjlighet för AIK. Helge Danielsson tar skottet på täckande Västerås försvarare. Daniel Tjernström får en till chans att slå in bollen i boxen. Bra inlägg mot Pontus Engblom som ser till att ge AIK ledningen med 1-0. Och den här gången var det inte offside. Fantastiskt inlägg, såklart, från Daniel Tjernström. Han visar redan innan på hörnan hur man ska slå den. Har ju en extremt känslig vänsterfot. Det där är kärnas mål, skulle jag vilja säga. Fantastisk passning. Och det är ju bara för Engblom att skarva in den här. Det går ju inte att missa. Bra inlägg, bra skarv. Pontus Engblom, första målskytten för året i AIK-tröjan. Och det blev lite sambaställning på ett kyl. Slaget skytte honom där. Spela av den här första halvleken. Niklas Backman. Bra boll upp på Tete Bangura som är först på den. Bra mottagning, blir dragen, går på avslut. Och AIK är väldigt nära att göra 2-0. Och där borde kanske Tete Bangura fått någonting med sig. Ja, hade han ramlat i den där situationen så hade han nog fått straff. Nu kommer faktiskt ett gult kort här på Västerås mittbacken, i och med att han då släpper en fördel hellre. Bangura borde dessutom ha lobbat över sin landsman. Västerås får ihop ett rätt bra anfall. Mäte kommer runt. Ska vi se om han kan chippa in den här bollen i mål? Oj, det är otroligt vackert. Ett mål från Västerås. Inhopparen i den andra halvleken, Mäte från Syrianska tidigare, gör 1-1 på 17. Ett klassmål, skulle jag vilja säga. Han lurar Johansson, tror jag det är, Nisse, helt och hållet, som väljer att stöta och chippar över Stamatopoulos. Det där visar väl verkligen att Västerås har värvat något riktigt bra här. En klok värvning, men kanske lite väl enkelt. Han är faktiskt helt ensam. Nu har vi Eriksson och Bangura i samspel. Mohamed Bangura kan driva inåt. Bra passning till Eriksson som inte är offside, kan gå på avslut. Och AIK gör 2-1. Admir Katovic. Nej, det gör de inte alls faktiskt. Flaggan kommer upp och jag fattar inte riktigt vilken situation han tar den för. I och med att spelet går ändå vidare när Kristoffer Eriksson får tillbaka bollen av Bangura. Och hans inspel är ju inte framåt, utan det är ju snarare bakåt i banan. Och då ska man inte heller kunna ställa sig offside, så... Troligtvis har den assisterande ändrat sig och han tyckte väl att Eriksson till en början var offside. Synd för Augustin. Han tappade luften där i fallet. Walker kommer att ta den här frisparken och slår den rätt på mål. Det gäller för Lundberg, Bangura och övriga in i boxen att hugga på returen. Om vi känner Västerås målvakt rätt efter de här 75 minuterna så kan det här bli intressant. Det kan bli en skorpionen här faktiskt. Åker med frisparken, och den går ribba! Och det är så nära att AIK tar ledningen där. Kevin Walker, herre Jesus. Fantastisk frispark av Walker. Tyvärr har vi inga reprisbilder här, men linjemannen stod ju parallellt med mållinjen. Och inga större protester heller från AIK, så den var nog inte inne. Men det går nästan inte att slå med ett frispark.